Endast 300 meters gångavstånd från strandpromenaden ska vi idag titta på en fint renoverad lägenhet i centrala Tarveja. Lägenheten ligger på fjärde våningen och vi kommer direkt in i vardagsrummet med kök i öppen planlösning. Och från vardagsrummet kommer vi ut till en solig och fin balkong. Sen härifrån hallen har vi då bostadens tre sovrum och badrum. Detta är som sagt en helt nyrenoverad lägenhet som du kan möblera precis som du vill. Vill du veta mer? Kontakta mig. Välkommen hem.